Sitter du bra? Ja, det är bra. De har ramlat i den här backen också. Ja. Håll ihop med Viking, nu kör vi! Gött igen! Ja, det gjorde han. Ja, det gjorde han. Ja, det gjorde han.
Men nu går det ut. Prosecco, vin, whisky, hamburgare, whisky, öl. Oh, den blicken. Vill du ha en whisky? Oh, jag är fan. Oh, ge mig. Ja, jajamän. Man särskar det en kilometer till kontrollen. Thank you.